Välkomna till Magnus blogg. Fortsättning på en alkoholhistoria. Titta vad sånt här idag. Eller nu. Fan, så jävla ont i huvudet. Men skitsamma. Vi kör igång. Sist då hade jag ju varit på psyk över en natt och blev informerad om GBC, Gävle behandlingscenter. Så det tog ju några dagar före man fick komma dit. Eller nej, vad fan, alltså nej, man fick ju höra ett av sig dit och ja, skulle få börja behandling där. Då är alltså, fan är det för något? Det är nog jäkla, först att man får lära sig om själva missbruket, tror jag det är. Man får kryssa in och papper ifall det är en massa symptom man känner igen sig liksom. Och ja, ja, jag gjorde det i alla fall och ja, jag fick börja grundbehandling. Jag tror det heter grundbehandling eller något. Eller fick man göra det efter 3 veckor? Jag vet inte. Alltså, det var så jävla länge sedan så jag kommer inte ihåg det där, fast jag har varit på många behandlingar. Men jag tror det är någonting 3 veckor före man får göra själva behandlingen. Man får jobba vidare och sådär liksom. Men jag ska se så att det blir rätt nu. Under den tiden så fick jag gå behandlingen 3 gånger i veckan. Och det var på morgonen i alla fall. Direkt efter behandlingen fick jag ta tåget till Bollnäs eftersom jag gick skolan där. Så jag pluggade där. Men hade ju ett boende där, men jag fick inte vara där eftersom jag gick på behandling. Så fick åka till Gävle, så jag fick pendla fram och tillbaka från Bollnäs varje dag. Mellan Gävle och Bollnäs. Fattar inte, jag orkar egentligen nu när man ser efter. Men fan, jag trasslat till det där. Tänkte att ja, man går ju på behandling några dagar i veckan. Kan jag ju vara nykter då, så dricker jag de andra dagarna där jag inte går i behandling. Så ja, jag var ju dum i huvudet och lyssnade på det liksom. Höll mig till de tankarna. Och det dröjde inte länge före de märkte det på behandlingen liksom, att ja, jag kom full dit. Jag hade en granne, gick i samma trapp. Och farsan bodde hemma hos farsan. Så han gick ju också på det där. Så han såg ju mig flera gånger när jag var full. Jag vet inte. Men det slutade med att ja, jag kom dit full på morgonen i alla fall. Och vart, ja, de vart liksom så här, men du kan inte vara här, du måste åka iväg på riktig behandlingshem liksom. Det funkar inte där för dig. Så jag fick åka iväg på det. Det dröjde ju ett tag för man fick komma in. Så jag fick åka in på Glössbo behandlingshem. Jag tror det var mellan Söderhamn och Bollnäs eller något sånt där. Och där, det funkar inte heller. Fan. Alltså.
Det funkar väl några veckor. Jag fick några jävla sömntabletter där. Kommer jag fan inte ihåg vad de hette nu. Alltså jag har varit helt jävla... Det var fan som torrfylla dagen efter. Jag vet inte fan vad det var för fel på de tabletterna. Eller vad fan det var för tabletter. Så jag satt ju, när jag satt i grupp och skulle jobba liksom. Jag satt ju och sov hela jävla tiden. Så att, ja. Till slut så struntade de i mig. Jag låter han sova liksom. Kommer jag ihåg. Men sen efter några veckor då. Då hittade jag sån här busslista på... Ja, där på boendet. Så ja, planerade på att dra därifrån. Och drog in till Söderhamn, träffade några polare och gick på krogen liksom. Och åkte tillbaka sen på kvällen till behandlingshemmet. Trodde inte de hade märkt någonting. Jag tänkte, jag dricker lite. Inte så att jag blir för packad. Så åkte jag tillbaka. Ja, jag vart utskriven på natten på en gång. Fort jag kom dit. Och morsan fick komma och hämta mig liksom. Tag efteråt. Jag vart ju skolan trött på mig också i Bollnäs. Så att. Han tog in mig liksom på ett rum och sa det. Jag får välja liksom. Antingen så får jag sluta självmant skolan eller så blir jag tvungen att sparka mig. Eller ja, sparka mig. Fan, vad heter det? Jag vet fan. Så då valde jag att dra frivilligt då. Och med tanke på det så hade jag ingenting att göra, så då kände jag, ja men då är fan skönt, livet är som ett sommarlov, typ, tänkte jag. Så jag var ute mycket och var rätt mycket gjorde rätt mycket knas. Eftersom det började bli paranoid, hade börjat sniffa tända gas eller sådana här stora jävla citrobunkar. Tänkte det var billigare än att dricka, så jag höll på med en jävla massa sånt ett tag. Och vart paranoid, så jag började gå med kniv och grejer. Tänkte råna folk. Alltså jag gjorde ju aldrig det. Det var ju bra det i alla fall. Men ja, polisen tog mig rätt många gånger med kniv och grejer, så att ja. Så det, ja, gick ju rätt fort. Så fick ju socialtjänsten, SOS fick ju visa om det där. Så jag fick ju gå till vuxenteamet, heter det. Där, ja, större insatsteam som skickar iväg, kan skicka iväg folk på behandling och sånt där. Jag kommer inte ihåg ifall det var att jag ville åka iväg på behandling. Men morsan, hon propsade ju på dem där att, ja, eftersom jag har gått i särskola, att behandling inte var någonting för mig, att jag inte skulle förstå det där. Och ja, hon var ju rädd att jag skulle få fel umgängeskretsar där, så att det skulle bli mer strul och ja, fastna i andra skit. Men jag visste ju det hela tiden, hon, trots att hon var på dem att det funkar inte med behandling för många liksom. Jag visste, är det någonting jag vet i livet, så är det liksom
ja, missbruksproblematik liksom, eller så här, ja, hur det är att vara fast i det där liksom. Så det var något år senare. Fan vad luddigt det blir i skallen. Fan vad luddigt. Nej, vänta nu. Jag hade ju hunnit fyllt 20 i alla fall före jag fick komma iväg på nästa behandling. Behandlingshem. Under tiden hade jag ju, ja, fått, ja, det var ju massa tagningar av polisen och SOS. Och jag hade hotat, eller inte, jag vet inte, hotat farsan tror jag att. Hade kniv liksom, ja, antingen går jag ut och rånar folk eller så ger de mig pengar så jag kan supa mig full liksom. Så det, ja, fick ju pengar så att jag, ja, kunde dricka öl liksom. Och det på så ett tag. Fan vad jag blandar ihop alltså. Nej, men det måste, fan kan det ha varit? Nej, det måste ha varit när jag var 19. Jag insåg att jag började få jävligt mycket sjuka tankar och grejer. Jag kommer ihåg när jag hade ett samtal med farsan en gång. Berättade liksom att jag hade skitskumma tankar. Hade vi varit i Hudiksvall hos min farmor och farfar. Då hade jag fått för mig, eller jag hade tänkt att jag skulle ta deras gevär som de hade och gå och råna några i, gå och ge inbrott liksom. Alltså jag gjorde inte det. Det var bara en sån här tanke som slog mig i alla fall. Och jag berättade det för farsan liksom hemma att fan, det här mår inget bra liksom. Första gången jag öppnade för farsan om de grejerna. Och ja, det enda han sa liksom, det är, ja, du är inte min son, ut ur mitt hus liksom. Så ja, så det var första och sista gången jag öppnade för han angående, ja, mina problem. Jag kände att jag började få alkohol och det. Så ja, jag fick ju bo hos kompisar några dagar, sen så bodde jag hos morsan. Jag vet ju att morsan bodde i samma stad liksom, så ja, fick bo hos morsan, tror jag, ungefär ett halvår. Ja, han lugnade ner sig, så ja, fick jag komma tillbaka där. Fan, alltså jag vet inte var jag ska börja, eller vart jag ska avsluta det här nu, eftersom det rulla på. Vi kan stanna när jag fyller 20. Bolagsåldern. Vi kan stanna där. Så kommer det del 3. Så ja. Fan vad ont i huvudet och skit alltså. Fan vad lite jobbigt att prata om det här. Det bjuder jag på liksom. Fan, det kanske är någon som, ja, jag har ju redan fått kommentarer att de tycker att det är intressant och sådär. Så det, ja. Men ja, vi stannar den här videon nu och fortsätter. Jag fyller 20. Vi får det fint så länge. Fan, jag ska in och sova. Fan, sov ut. Jag gjorde förra videon alltså. Fan, helt så var det osjuk alltså. Men ja, med en del 2 då, och se ifall det blir en del 3 idag eller något, jag vet inte. Jag vill bara rulla vidare på den här. Ja, så ni får ha det fint så länge.
Ha det bra. Peace out. Ciao.